Lyski. Toma. Här kommer Hellqvist i mitten och så Hämäläinen. Hämäläinen! Kasper Hämäläinen får in reduceringen. Då spräcker Johan Dahlins nolla. Som gör faktiskt en riktigt bra löpning. Han börjar gå fria ytan. Och då kan inte Malmö slå sig till ro sista minuterna. Han når först för den där när Dahlin är lite på mellanhand. Och Daniel Andersson tittar långt efter Dahlin där. Ja, jag tycker att han ska stå kvar för Daniel är ju i duell där. Han är ju aldrig tagit med sig bollen hemma eller i läget. Så. Men intressant avslutning på matchen då. Han tittar efter den och ser att efter luftvärden. Toivio som skickar fin passning fram till Hämäläinen. Här ute finns Keva Sesai som inte riktigt kan behandla bollen som man har hoppats på. Hämäläinen! Ja, det är Keva Sesai som tappar bollen och Kenneth Gustafsson slarvar. Och Kasper Hämäläinen släpper upp, tittar upp och gör strax utanför straffområdet ett riktigt, riktigt kastmål. Ett riktigt bra skott. Lund. Resolut av Hämäläinen via Joel Riddes. Där borta Daniel Sjölund och fastsitt. Titta där! Kasper Hämäläinen kommer! Större chans på förhand, leder nu med 3-0. Otroligt passivt försvarsspel från IFK Göteborg. Ja, de zonar, det vill säga varje spelare ansvarar för varsin yta. Men... Hämäläinen fångar upp den där bollen. Hellqvist. Ja, det är bra läge! Och Hämäläinen gör 2-1 för Djurgården! Det är bara en liten dött känns det som ifrån Hellqvist. Så han, tittar man på blicken på honom så känns det inte som att han tittar efter honom heller. Utan han skickar in den i en yta och det blir perfekt i löpningen. På. Och Vina via ett djurgårdsben gjorde 2-1. Sen var det Kennedy som... Djurgården tar ledningen i den första halvlekens 37:e spelminut med kalas. Djurgården vinner bollen på offensiv planhalva och här har vi ett bra avslut av Kasper Hämäläinen som tog för sig lite mer i den andra avgörande målet. Även om Djurgården handvaskar fram ett par bra chanser till. Kasper Hämäläinen där till exempel. Ja, där ligger luften över ur Trelleborg. Djurgården varierade sitt kantspel. Här har vi en möjlighet där. Är Djurgårds chans. Det är där skottet från Hämäläinen. Där Djurgården sågar sig fram till en möjlighet här. Kasper Hämäläinen har alternativ ute till vänster och hittar också Sebastian Rajalaxo. Där inspelet blir en fin möjlighet för... Tills det här händer. Kasper Hämäläinen på djupet. Kennedy möter och Daniel Sjölund ställer in siktet. Man hör nästan att publiken har börjat jubla. Så Brogevik, det har han som assisterande och matchen är igång på Råsunda. Tillfällig hemvist för Djurgården då i detta högintressanta möte med Syrianska, årets nykomling. Och det här är ju då den första tävlingsmatchen lagen emellan. Tidig möjlighet kanske för gästernas del. Det är Charbel Thomas som driver upp bollen. Men kan enkelt... I samarbete. Får han tillbaka den Satara. Lyftningen ifrån Demir. Rajalaxo förlänger den mot Christer Josef. Här Mattias Jonsson, Josef Jörners. Och blir liggande Christer Josef. Ivan Ristic som i och med det står på 5 varningar den här säsongen. Spelare som fått en bra start på säsongen, sett stabil ut Ristic, men här blir han överspelad. Just när jag säger det och här kan komma 1-0 för Djurgården, visst är det så. Som är på sin tredje säsong nu med Djurgården. Fjärde matchen från start.
Ny boll in i syrianska straffområdet, letar sig förbi backlinjen. Kebba Ceesay har haft det något lugnare nu än under matchinledningen. Det är två riktigt farliga bolltapp inledningsvis. Ceesay som var avstängd mot IFK Göteborg. Då var det nummer 33, Emil Bergström, som hade högerbacksplatsen. Kasper Hemmelainen, nummer 16 på ryggen, utmanas av Rabbi Elia med samma nummer. Ceesay vänder här sin tredje match den här säsongen. Det är ju normalt sett jamaikanen Wayne Miller. Ja, han har börjat haft en i motljus. En annan sak vi kan prata lite om här, man ser direkt in i den här klassmålen. Örebro är ju formstark, har tagit 10 poäng på de 4 senaste matcherna. Men det är som är lite lurigt nu, jag ska få ett tabellmässigt. Torbjörn, Hemmelainen, Sjölund. Spelet mot Josef, men det är Wikström rejäl. Hemmelainen, Sjölund, Hemmelainen, det här är bra. Mattias Jonsson fanns där, Almebäck avstyrde. Peter Gustafsson, Hemmelainen. Kilberg. Har gjort av Kebba Ceesay som var följsam till sina aktioner. Och så Mattias Jonsson kommer inte förbi Almebäck. Det är Paulinho. Hellqvist. Hemmelainen. Ja, det är bra inspel. Josef fanns precis bakom Almebäck. Finländarna kommer att börja med boll. Och det hela är igång. Niklas Mojsand. Det är djurgårdaren Kasper Hemmelainen. Kollar höger bredd i det finska anfallsspelet. Ganska fina inlägg. Aleksej Eremenko in med bollen. Där är Forsell. Toivonen vinkar på bollen. Det är målvaktsingripande. Lite halvdamt det också. Och finländarna rensar genom Hemmelainen. Mellberg tar kampen. Glädjescener på den svenska bänken. Såklart. Albecks minspel var ju rätt skönt att se. Men nu gäller det att vara på tårna efter ett gjort mål, för här kommer Finland direkt. Det är Hemmelainen och Majstorovic rensar. Vänsterfot tar han. Mer eller mindre samma matchminut som 1-0-målet mot Moldavien också. Det här känns bra. Nytt pressat inlägg från finländarnas högerkant. Där får Sverige se upp. Italienska fotboll. Det är en konstform. Här har vi Bayrami som spelar i Holland. Hemmelainen. Roman Eremenko. Tufft han duell med Hetemaj. Perparim Hetemaj som var så bra i U21-EM. Finland var med. Annars brukar Finland inte ta sig till mästerskott. Och inte i spelet främst. Här kommer Aleksej Eremenko. Storovic. Toivonen rättvänd, får på sig Passanen. Hemmelainen bryter. Här är Roman Eremenko som är lillebror till Aleksej. Ge tillbaka, det syftar väl på VM-finalen i ishockey antar jag. Och Sverige lite darrigt bakåt igen efter mål. Där fick vi ju rejält med dänga vårt broderfolk. Eller har du förträngt det? Ja, mer eller mindre. Usch, usch, usch. Det är det här som gills. Ja, säger du, ja.
finns nog en och annan hockeyentusiast som inte håller med. Hemmelein. Borde vara inspark. Nej, det blir hörna. Oskar väntar och snuddade vid bollen.